Militärhögskolans bostadsstiftelse har runt 500 lägenheter som enligt stadgarna ska hyras ut till anställda inom försvaret och elever vid Försvarshögskolan. Men Svenska Dagbladet avslöjar att styrelsen gjorde ett undantag när Peter Hultqvist blev försvarsminister 2014. Hultqvist fick kontrakt på en lägenhet på Östermalm i Stockholm. En av ledamöterna som var med och gav Hultqvist lägenheten var generallöjtnanten Jan Salestrand. Senare utsåg Hultqvist honom till statssekreterare på Försvarsdepartementet. Salestrand lämnade sitt styrelseuppdrag i MHS bostäder bara en vecka före utnämningen. Nu kan jag varken dementera eller bekräfta de uppgifter som står i Svenska Dagbladet, men jag kan säga också det att Peter Hultqvist har ordnat sitt boende själv och det finns inget beroende för den hyresvärd han hyr lägenheten av.